Hej vänner, välkomna tillbaka. Visst är det fantastiskt. Vi har idag en vecka kvar av november. Och med tanke på att vi nyligen pratade om hur evighetslång oktober kändes. Dagarna kändes som de gick snabbt, men själva månaden oktober kändes som att den höll på hur länge som helst. Sen kommer november och sen så ser det bara svush. Och nu är vi i slutet av november med en vecka kvar och sen är det december. Det fortsätter att regelbundet bli väldigt uppenbart att tiden är icke densamma längre. Utan det sker fluktuationer, det sker förändringar. Och jo, jag vet inte vad jag ska kalla dem. Olika aspekter av tiden, att vi upplever olika aspekter av tiden och olika framställningar av tiden, som vilket har att göra med vår frekvenshöjning. Att tiden så konform och så konkret och fysiskt påtaglig som tiden i många avseenden var i de lägre delarna av 3D. Det är den inte längre. Vi vet ju att tid är en lågfrekvent konstruktion. Ju högre upp i frekvens vi kommer, desto mindre viktig och mer flytande, diffus blir tiden till att till slut då inte längre vara en faktor alls. Eftersom ur det mer högfrekventa perspektivet, eller det mest högfrekventa perspektivet, så sker allting i ett och samma nu. Så dit är vi på väg, men det är ju en lång väg dit, så det är ingenting som kommer att hända i 5D. Men vi kommer att leva med att tiden är mer rörlig i hur vi upplever den. Så det är lite spännande. Kort månad november, får vi se hur december blir. Det som också är spännande är att det är nymåne idag och den kommer direkt i ryggen på portalen som vi hade igår. 22.11.22. Och beroende på hur man väljer att kasta om de här siffrorna så kan man tänka sig året då 22, datumet 22 och så månaden 11 däremellan. Så kan man ju se det som 2-2 och sen 1 plus 1 blir också 2 och 2-2. Så det kan bli en hel hög med 2 år. Sen kan man också se varje 22 som 2 gånger 11. Så att där står 11, 11, 11, 11, 11. Och både 11 och 22 är ju mästartal. Så man hade ju lite på känn att det kan bli häftiga energier som igår då. Oj, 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 det blev det. Det blev väldigt, väldigt starka, potenta energier. Och som sagt, med tanke på att vi har en nymåne idag så samverkar de här två. Så det jag vill rekommendera er att göra är, tänk efter hur ni mådde igår eller i förrgår eller i söndags och hur ni mår idag och hur ni mår imorgon. Känn efter, hur mår kroppen? Vad är annorlunda mot hur det har varit dagarna innan? Vad är nytt? Vad är värre? Vad är bättre? Vad är det som har förändrats? Vad är det som påkallar min uppmärksamhet? Hur känns humöret, det psykiska måendet, känns det bättre, känns det sämre? Är det vissa känslor som har kommit upp mer? Är det vissa känslor som har tonats ut? Är det vissa känslor som drar igång vissa tankar som gör att man loopar med vissa gamla tankemönster? Eller är det så att man har kunnat ta sig ur de tankemönsterna och tänker mycket trevligare tankar? Loopar i positiva, härliga, framåtriktade tankemönster istället. Gör den analysen för er själva. Och känner ni att det kan vara till hjälp så skriv ner analysen för journal. Att nu hade vi den här energihändelsen med ett portaldatum tillsammans med en nymåne. Och min kropp kände så här. Mina känslor och mitt humör kändes så här. Och mina tankar höll på med detta. Och sen nästa gång vi har en portaldag. 12:e 12:e.
en portaldag och sen så följer då Lucia som också är en energimässigt laddad dag. Och sen har vi vintersolståndet, jul, enligt den keltiska årsalmanackan. Och sen har vi alla juldagarna och nyår, så att det kommer ju fler dagar. Men gör det gärna, om ni upplever att hela energipåverkan och uppstigningssymptom och alltihop, att det bara är en enda röra och ni vet liksom inte vad som är upp och ner, utan det bara är ett töcken av olika måenden utan någon sorts klarhet, så för gärna journal. Och gör det då på ett sånt sätt att ni noterar när det är speciella dagar, datummässigt, månmässigt, solmässigt, när det är starka CME:er, när det är KP-index som är förhöjt, när Schumann-resonansen lever rövare. Ta med alla de grejerna som ni liksom kan ha koll på med olika sajter och mätinstrument, eller bara anmärka. Och så skriv hur ni mår just de dagarna. Fysiskt, alltså i kroppen, känslomässigt och i tankarna. Och även om det inte är något sånt med datum eller något med himlakropparna eller någonting annat, och ni ändå bara känner att oh, men idag mår jag mår idag på ett speciellt sätt, oavsett om det är sämre eller bättre, så gör en anteckning. Datumet och hur ni mår i de här olika tre kategorierna. Kroppen, känslorna och tankarna. Och även om det där finns ett sammanhang att se just där då, att man vet liksom inte vad man ska koppla det till, så gör man det över tid så kan man i efterhand inse att aha, men det var 7 dagar efter senaste portalen. Och det hände nästa gång också efter senaste portalen. 7 dagar efter så blir jag helt kajko. Då kan man ju börja ana att man har en cykel som gör att man integrerar energierna under 7 dagar och sen kommer, höll på att säga, sen kommer käftsmällen på det. Nej, men det kan ju vara en positiv käftsmäll också. Man tycker att woho, nu så är jag i 5D eller kanske till och med 6D. Men att man får de reaktionerna vid olika tillfällen. Så det kan vara väldigt, väldigt bra att föra journal för sitt eget energimående. Så man blir bekväm med det och hemma i hur man reagerar och vet att speciellt vid de mörka tillfällena när det känns som att allting kommer till en ände och jag har ingenting här att göra längre och nu åker jag hem till en annan dimension. När det känns så och man då kan hänga upp det på någonting, så ja okej, men nu är det ju faktiskt så att vi har en nymåne här och vi hade en portal igår, så tacka 17 för att jag känner mig som en nära döden upplevelse. Det gör det lättare att hantera. Och i det sammanhanget så vill jag också påminna om att under alla mina videor sedan ett antal månader så postar jag en hel radda med länkar och information i textfältet nedanför alla videor. Och där finns, om man scrollar en liten bit ner, så finns det en rubrik som heter stöd och tips när man mår dåligt. Och där ligger för närvarande 4 videor och 1 inlägg, eller sagt, där ligger länkar till 4 av mina videor och 1 community-inlägg. Där jag pratar om hur man lyfter sig själv, hur man stöttar sig själv, hur man tröstar sig själv, vad man ska tänka på, och verktyg och allmänna tips och råd för hur man antingen tar sig ur ett bottenläge eller gör sig bekväm i bottenläget så länge det nu varar. Det funkar vilket som. Det är inte så att det är dåligt att vara i ett bottenläge, att känna att man är i en djup grop och inte ser något ljus någonstans. Det är inte dåligt, det är obekvämt och obehagligt och dödtradigt kanske. Men det är inte dåligt, utan det kan mycket väl vara, det är många gånger en del av processen. Så då är det bättre att bara göra sig bekväm där. Att palla upp sig själv i en soffhörna med en god filt och något gott att äta och dricka och en mysig film på videon eller på tvn eller någonting. Eller en trevlig bok eller vad man nu tycker om att göra, stickning eller någonting. Och så bara låta det passera. Bara liksom, bara härda ut, bara acceptera att okej, nu är det så här, jag är på botten, det tar nu några dagar, jag roar mig med annat under tiden och så tänker jag inte så mycket på hur det känns, jag vet att det känns skit men jag tänker inte på det, jag tar en bit choklad till istället eller en clementin eller någonting. Så där finns, allting handlar inte om att snabbast möjligt ta sig ur det, det är lite tredje över det, att jag mår så dåligt, jag vill inte göra det längre, nu måste jag få någonting så jag mår bra.
Det är inte alltid den bästa lösningen. Utan många gånger så är den bästa lösningen att göra sig bekväm med att må dåligt. Och att trösta sig själv och hjälpa sig själv att bli trygg i att må dåligt. Att det är okej. Det är inte för evigt, det är en period. Jag hanterar det, det kommer bli bra igen. Det är ingenting att lägga energi på. Utan jag bara låter det verka igenom. Som en hederlig gammaldags förkylning. Man hade ont i halsen första dagen, man var snorig andra dagen, man hade hosta tredje dagen och sen gick man till skolan igen. Lite så typ. I samma nämnda textfält här under min video så finns det också, och numera så ligger de två länkarna ligger allra överst under varningen att man inte når communityn från alla mobiler och läsplattor. Men de översta två länkarna går numera till min kanalpresentation här på YouTube. Den video som ligger överst på min kanals första sida. Där jag presenterar kanalen och där jag har listat en hel drös med engagerade och aktiva och kompetenta uppstigningsvägledare. Under videon. Den länken ligger nu överst i textfältet nedanför alla mina video. Använd den. Även ni som tycker att ni är gamla i gamet och som liksom har varit runt kvarteret några varv. Om ni känner att mina videor inte kommer tillräckligt ofta nu för tiden. Eller att ni bara behöver mer input av någon av olika typer. Använd den listan. Klicka in hos olika människor och använd dem. Börja interagera med dem. Ställ frågor i kommentarsfältet oavsett om det är på en blogg eller det är på en telegramkanal. Eller ja, det kan också vara en telegramkanal med en YouTube-kanal eller vad det än är. Börja kommunicera med dem. För även om det är väsentligt mindre kanaler i många fall mer nystartade. Så jag var också nystartad en gång i tiden. Jag var supergrön. Jag hade inte en aning om vad jag sysslade med till en början. Nu säger jag inte att de är det. Men jag var det. Jag ville väldigt väl. Och jag hade mycket idéer. Och jag hade ingen aning om vad jag sysslade med. Men genom att människor började interagera med mig. Så finslipades jag. Och så utvecklades jag. Och det är så vi alla utvecklas. Att man kan sitta och preppa sig själv och förbereda sig själv och studera och läsa på och skaffa sig utbildningar till höger och vänster så det fullständigt sprutar utbildningar ur öronen. Så länge man inte använder sig av dem. Så länge man inte agerar utifrån sin kunskap och verkligen tar den i bruk. Sjösätter den. Så får man inte, alltså utvecklar man inte den verklighetsanknytning och den, jag vill säga, närvaro och edge, spjutspetskompetens som kommer med erfarenhet och med erfarenhet helt enkelt, med att man har tid och upplevelser under bältet som handlar om det man sysslar med. Det kan man inte utbilda sig till, det måste man uppleva. Och man måste jobba med det helt enkelt. Så det är en genom att stötta och intressera er för att engagera er i nya aktörer. Så hjälper ni de aktörerna att växa. Samtidigt som ni får någonting tillbaka också. Ni får ett nytt perspektiv och ni får... Det funkar ju så att man fattar aldrig så bra själv som när man förklarar för någon annan. Och man får aldrig sådana aha-upplevelser som när man blir tvingad att formulera en fråga till någon annan. Så det är verkligen win-win. Och där finns en guldgruva som än så länge till stor del är outnyttjad i den här listan med vägledare. Så sätt lite fart på dem och börja interagera för allas utveckling. För det är verkligen så, det är inte för den ena att den ena hjälper den andra utan det är som vanligt, det är båda som hjälper båda. Vi är alltid till för varandra i alla situationer. Så det är alltid ömsesidigt. Där finns också, under den kanalpresentationslänken så finns också
en länk till ett communityinlägg. Och det communityinlägget handlar om Telegram, lokalgrupperna på Telegram. Och om man scrollar ner till översta kommentaren som jag har fäst, det är jag som har skrivit den översta kommentaren som är fäst under själva inlägget, så listar jag alla befintliga lokalgrupper på Telegram i den översta fastnålade kommentaren under inlägget. Så vill ni träffa människor i verkligheten, vill ni skapa nya kontakter och bygga upp ett nytt kontaktnät när gamla vänner har försvunnit och släkten inte vill ha mer att göra och familjen är supervaxad allihopa eller hur nu situationen ser ut. Så gå in och kolla där, och finns det ingen grupp i närområdet så starta en grupp eller prata ihop er några stycken om ni inte känner er bekväma med det. Så att någon som vet hur man gör, det är inte svårt, men man ska ju vilja naturligtvis och känna sig bekväm med att starta en telegramgrupp. Så är det någon som kan göra det. Ni behöver inte vara mer än två i närheten av varandra för att starta en egen lokalgrupp. Och sen så kommer det säkert att strömma till fler människor. Så gör det. Det finns ingen anledning i nuläget att sitta ensam och känna sig ensam och övergiven och isolerad. Mer än att man inte är beredd att själv genomföra förändringen, att själv ta initiativet. Det är den enda anledningen till att känna sig, nej, inte att känna sig ensam, till att vara ensam. Man kan känna sig ensam hur mycket folk man än har omkring sig, och det handlar om energiblockeringar och tankemönster. Så det är någonting annat. Men det finns ingen anledning att vara fysiskt ensam i den del av världen där vi lever, såvida man inte bor ensam i en skog ute på Lapplandsfjället eller någonstans där det är 20 mil till närmsta granne. Fast då tycker man kanske att 20 mil är rätt nära ändå. Det är andra avståndsbedömningar längre norrut. Men det jag försöker säga är att allt startar med den egna tanken. Är jag beredd att göra en förändring? Är jag beredd att ta ett initiativ? Vill jag verkligen träffa andra människor, så får jag sluta att sitta på kammaren och tycka synd om mig. Då måste jag göra någonting, för de vet inte jag finns. De vet inte vilka förutsättningar eller omständigheter eller preferenser jag har. Så nu talar jag om att jag är här, jag vill träffas, jag vill starta en grupp, jag vet inte hur man gör. Kan någon hjälpa mig? Är det någon annan som är här omkring så vi kan starta en grupp tillsammans? Det är inte svårare än så, men det kräver att man tar ett eget initiativ. Vilket i sin tur kräver att man tar av offerkoftan, och det kan bli dragigt till en början. Så, men det vänjer man sig vid. Man kan hitta en annan kofta som inte är av offermodellen, så kan man hålla värmen ändå. Så det löser sig, och gör det. Gör det, för vi behöver börja skapa de fysiska kontaktnäten och hitta varandra. Yes, en sak till innan jag börjar prata om det jag ska prata om. YouTube har gjort några förändringar här, vilket innebär att dels har det kommit till en kategori till i menyraden. Så går man in på min kanals första sida. Om man gör en sökning på YouTube på mitt namn, så är alla videorna är rektangulära. Och sen så skalar man, så hittar man en cirkulär, en rund bild på mig. Det är kanalen. Så klickar man på den så kommer man in på kanalens första sida. Överst där så finns det en menyrad där det börjar med hem och sen står det videor. Tidigare så stod det spellistor. Nu har de klämt in ett eget menyval där för live. Så där står hem, video, live, och där ligger då alla mina live-videor som jag tidigare hade i en egen spellista, men nu behövs egentligen inte det längre, för nu har de en egen meny, ett eget menyval. Det är ju bra. Det de gjorde samtidigt, YouTube, som jag inte är riktigt lika imponerad över, det är att de ändrade utseendet på när man går in under video eller live. Så att istället för att, ja, de är större de här videorna, och det kanske är bra. Men tidigare så stod det, när man tog upp video till exempel, så ser man ju då alla mina videor från tidernas begynnelse. Man kan bara scrolla ner så kommer de bakåt i kronologisk ordning. Omvänd kronologisk ordning. Och då kunde man se underst i informationstexten under varje video, så stod där undertexter eller undertext när den finns tillgänglig.
Det har de tagit bort. Så går man in nu för att kolla på mina videor vilka som har undertext så att man vet vem man ska skicka till vem eller vem som kan översätta på något, till något annat språk eller någonting, så finns det ingen ledtråd om det. Man måste alltså gå in på varje video och prova är här undertexter, vilket ju är superdumt. Men så är det för närvarande. Det är ju inte användarvänlighet, det är ju kanske inte det som står överst på YouTubes preferenslista. Enda stället där det syns, det är när man är på första sidan, alltså på hemvalet. Och på de marknadsföringsrubrikerna som ligger lite längre ner där jag har... Nu ska bara se vad är det jag har där. Allra överst på min första kanals första sida ligger då kanalpresentationsvideon. Och sen under där ligger Charlottas tips. Då är den spellista med ett antal videor som jag tipsar om. Och sen under den så ligger uppladdningar, video. Och det är då mina senaste. Där så syns det. Där står undertexter under de videor som har undertext. Men det är enda stället. Och de försvinner ju efterhand som jag gör nya videor. Så försvinner de gamla där. Så det är bara en kort tid man kan se det. Så det är dumt. Och jag har ingen lösning på detta. De har tagit bort det jag kunde se bakom ridån. Där har de också gjort någon ändring så att jag kan inte heller enkelt hitta vilka som har text och vilka som inte har undertext. Jättedumt, men så är det i nuläget. Så man får alltså gå in på respektive video för att kolla det. Något om administrationen hörni. Jag skulle vilja säga några ord om att göra sitt bästa. Jag har sagt det vid ett flertal tillfällen tidigare att vi människor gör alltid vårt bästa. Och när det gäller en själv så kan man kanske ibland känna att det stämmer. Eller så tvivlar man på sig själv också. När det gäller andra så kan det ibland vara svårt att acceptera att det som den människan håller på med som är riktigt, riktigt illa i den situationen. Att det skulle vara den människans bästa. Kan vara väldigt svårt att acceptera. Och jag skulle vilja belysa det här lite grann, vad det handlar om och hur man kan förhålla sig till det. När vi ser någon annan, för det är mest det perspektivet jag tänker mig nu, att när vi ser människor runt omkring oss själva eller i världen som beter sig i våra ögon olämpligt eller rent utav ondskefullt eller olagligt, eller ja, det kan ju vara båda delar, både bra och dåligt i detta samhället. Vissa gånger så är det nästan påbjudet att vara olaglig med tanke på hur skruvade lagarna är. Men det är en annan diskussion. Men när man ser människor agera på vedervärdiga sätt eller på sätt som känns hopplöst dåliga på olika sätt, så kan det vara svårt att acceptera och leva utifrån vetskapen att de gör sitt bästa. Därför att man ser att det skulle kunna göras så mycket bättre. Och här kan vi ta ett sånt enkelt exempel som uppvaknandet. Varför är hela glödheta någonting? Vaknar inte människor upp när sanningen står skriven framför ögonen på dem dag efter dag, gång på gång, situation på situation? Varför ser de inte det? Varför liksom bara skjuter de undan det och trampar på i det gamla vanliga, precis som nämligen det där är nog bara något litet misstag. Eller nej, men det där är inte, det har jag nog förstått fel. För så kan det ju inte vara. Och nej, men det är klart att de vill vårt bästa. Eller det är klart att det här är bra. Eller hur går det till? Och att då tänka sig att de i den situationen gör sitt bästa. Kan vara en utmaning. Men det gör de. Alla människor gör alltid i varje situation det bästa utifrån de omständigheter som människan vid den tidpunkten lever med. Och omständigheter handlar om många olika saker. Det handlar om programmering. Det handlar om förgiftning. Det handlar om energiblockeringar. Det handlar om hjärntvätt. Det handlar om egna invanda tankemönster. Ja, under förgiftningar kan vi tänka oss olika scenarier där, men låt mig bara förtydliga att under förgiftningar så tänker jag mig både fysiska förgiftningar men också energimässiga förgiftningar, som till exempel
låt oss kalla dem demoner eller andra mörka entiteter, AI-implantat, parasiter och så vidare. Det är en form av förgiftningar om man ser det i det större perspektivet. Så där finns många, många orsaker. Men det sammantagna resultatet av allt det är att människan blir begränsad i tanke, i känslomässigt, i handlingar, i förståelse. Begränsad på alla områden i livet. Och utifrån de begränsningarna så gör människor sitt bästa. Och det kan betyda att, ja, det står skrivet med stora bokstäver framför mig att det här är fullständigt ondskefullt. Det finns inte ett sant ord i det och det är dessutom fruktansvärt hälsovådligt. Men jag kan inte se det därför det skulle kullkasta hela min världsbild, hela min trygghet, allting, all min omsorg om min familj, allting som jag har gjort för mina nära och kära utifrån att jag trodde det var det bästa för dem. Skulle jag acceptera det som finns här så innebär det att jag möjligen har lett dem i döden. En för tidig död. Och det finns inte på kartan att jag ens kan acceptera att det är en möjlighet. Då väljer man att inte se det och så väljer man att tolka det som någonting annat eller att det inte är relevant eller man överhuvudtaget tar inte in det. Så man faktiskt ser det inte. Det är som att synintrycken bara går en förbi. Som när man pratar med människor, när människor pratar med varandra på olika frekvens. Är glappet, frekvensskillnaden tillräckligt stort så är det verkligen så här. Det går inte att förstå varandra. Den ena människan säger en sak och den andra hör någonting helt annat. Svarar utifrån sitt förstånd. Vilket gör att den första människan inte ens knappt hör att det kommer ljud ur munnen. För att det är inte på en frekvens som går att ta emot. Det är som att ha en mottagare som inte är öppen för det frekvensspannet. Det blir bara brus i vinden. Och det handlar inte om ovilja. Utan det handlar om en begränsning som har då någon eller flera av de här orsakerna som jag nämnde nyss. Men utifrån de begränsningarna så gör människan sitt bästa. Sen kommer frekvenshöjningarna, alla energierna som kommer in och så vidare, kommer att börja luckra upp de här lagren med begränsningar, med förgiftningar, med hjärntvätt, med tankemönster, med rädslor, med alltihopa. Energierna hjälper till med det så att det går ju bara på ett håll. Men det tar olika lång tid och människor håller emot olika mycket ovetandes i allmänhet. Därför att de tror att de upplever att de håller fast vid det som är sant och meningsfullt. Vilket ju är ett naturligt val naturligtvis. Så människor gör verkligen sitt bästa. Och det är någonting man behöver vara medveten om när man tittar på vansinnet omkring sig. Att det som ur mitt perspektiv ser ut som vansinne. Att ingen skänker en tanke åt vad som egentligen sker. Att människor vägrar att ta in information. Att man gör någon märkligt hoppfull önskedrömstolkning av allting som egentligen är så tydligt vad det handlar om. Det är min tolkning, det är så jag ser det. De ser det inte så. Utan de ser det från sitt perspektiv där det de tror är det enda rimliga och allt det andra som jag upplever som självklart och sanning. Och fullständigt omöjligt att missa eller feltolka. Det ser de som vansinne. Eller i alla fall fullständigt orealistiskt. Som någon sorts sagoberättande som det är märkligt att människor fortfarande kan tro på efter så här lång tid. Att inte det har gått upp för dem än. Så att förhållningssättet är i stort sett hos båda grupperna är i stort sett detsamma. Det bara liksom går omlott. Att det fokuserar på olika saker. Vi tycker...
båda sidor av det här myntet så tycker vi att det är märkligt att inte de andra fattar. Det positiva i det här sammanhanget, för det är naturligtvis en utmanande och tidvis påfrestande situation. Det positiva i detta sammanhanget med att man har högre tankar om människor än vad de i nuläget kan leva upp till. Det positiva med det är att det i sig är ett sätt att hålla ljus för människor. Och jag har gjort en video om det tidigare som heter Hur håller man ljuset för andra, tror jag. Någonting med hålla ljuset i alla fall. Om vi är medvetna i detta och inte belägger människor med skuld eller skam eller dömer dem för deras förhållningssätt, för deras nuvarande utgångsläge och perspektiv. Utan acceptera och respektera och förstå att deras agerande och förhållningssätt är ett resultat av den verklighet de befinner sig i. När vi till fullo accepterar det och inte lägger någon bedömning i det. Inte förknippar det med skuld eller skam eller att det är något dåligt eller någonting sämre. Utan bara det är den människans verklighet. Så kan vi samtidigt se att jag förstår att de begränsningar, det här behöver man inte säga till dem, men alltså att man resonerar med sig själv. Jag förstår att du lever med begränsningar som gör att det är ditt perspektiv nu. Men jag kan se, jag kan känna och jag kan förstå att du kan komma över. Att du kan ta dig förbi, att du kan lyfta dig över de begränsningarna. Transformera dem till ljus, läka ut dem, balansera dem. Så att du i ett senare skede, kanske snart, kan börja se saker och ting på ett annat sätt. Jag kan se den kapaciteten i dig. Det som man då kan tolka som att du borde kunna bättre. Men där ligger ett hårt dömande i du borde kunna bättre. Om man istället vänder på det och säger att jag förstår situationen i nuläget. Du gör det bästa du kan utifrån vad du har. Men jag ser också att det finns utvecklingsmöjlighet. Och jag bara väntar på att det kommer. Att det börjar rullas ut. Att det börjar spricka upp för dig. Så att du kan börja se de här grejerna. Jag sätter ingen press på dig. Jag förväntar mig inte att det ska ske imorgon. Eller på något speciellt sätt. Utan jag respektera och högaktar att du har din process och den ser ut så som den ska se ut. Men jag vet att du faktiskt har kapacitet till ett mer högfrekvent förhållningssätt. Till den utvecklingen. Till uppstigning. Till en högre dimension med allt vad det innebär. Jag vet att du har den kapaciteten. Och jag ser, för min inre syn så ser jag dig gå den vägen. Genomgå den utvecklingen så att vi kan mötas igen på en högre frekvens längre fram, även om inte vi kan mötas speciellt väl där vi är just nu. Gör man det, antar det förhållningssättet och förstår både nuläget, utvecklingspotentialen, processen och slutmålet, att vi egentligen är ett, vi är samma. Men vi har olika vägar och olika hastighet på vägen dit. Men att se och förstå och respektera nuläget. Att se och förstå och respektera processen. Och att se och förstå och respektera det gemensamma slutmålet. Då håller man ljuset för människan. Och man på bästa tänkbara sätt lever i vetskapen att ja, du kan bättre, men det är inte jag som bestämmer när det är bättre eller hur det är bättre tar sig uttryck, utan det är din organiska process som gör det. Så det är inte någonting jag kräver av dig i nuläget, utan jag respekterar där du är. Men sen vet jag också att det finns mer.
Och jag håller det utrymmet åt dig så att du kan utvecklas. Jag håller det i min tanke och min intention genom att se dig gå den vägen. Att se dig utvecklas. Att med kärlek och förväntan och glädje vänta in att du börjar ta de stegen. Då håller jag utrymmet för din utveckling. Utan att sätta någon press eller döma att du borde redan vara där. För det borde ingen. För alla är precis där de ska vara. Så det är ingen som är på fel plats eller inte har kommit långt nog. Eller har gjort fel val. Utan alla har gjort rätt utifrån sin livsväg. Så ur 3D-perspektivet så är det, och så som man resonerar i 3D, så är det här med att du borde kunna bättre. Att du gör inte ditt bästa. Det är inte ett förhållningssätt att rekommendera. Eftersom det dömer människan. Det skuldbelägger och säger att du är inte bra nog. Du borde kunna bättre. Eftersom jag ser det ur ett annat perspektiv. Att man kan göra bättre så borde du också kunna bättre. Det är väldigt skevt. Alltså det är som att blanda potatis och morötter. Som vi säger här nere i Skåne. Potatis och morötter. Det är inte samma grej helt enkelt. Men ur ett högfrekvent perspektiv. Eller mer högfrekvent perspektiv. Så är den företeelsen att göra sitt bästa och att se att en människa har mer kapacitet, har mer att ge efterhand som förutsättningarna förbättras. Ur det perspektivet så är det en hjälp på vägen. Att man krattar för att ja, men jag tror på dig, jag vet att du kan detta. Jag vet att du har den kapaciteten, jag vet att du kommer att utvecklas, jag vet att du kommer att stiga upp. Och jag håller det tankemässiga och energimässiga utrymmet för dig att göra det när det är dags för dig att göra det. Så som alltid, oavsett vad det handlar om, så är det intentionen bakom tanken, bakom handlingen, agerandet, förhållningssättet som är det viktiga. Det kan vara två människor som om man bara ser till ordet eller handlingen, ser ut att göra exakt samma sak. Men eftersom intentionen bakom är milsvid skillnad i frekvens så får det helt olika betydelse och har helt olika effekter på människor eller omgivningen eller i det egna livet på vad man gör. Ofta är det så att den ena intentionen handlar om att förse sig själv med någonting. Och den andra mer högfrekventa intentionen handlar om att göra gott i världen. Det kan ta sig exakt samma uttryck om man bara tittar på det utifrån. Men intentionen, frekvensen, energin gör hela skillnaden. För universum kommer att matcha den frekvensen. Det kommer inte matcha själva handlingen. Utan det kommer att matcha frekvensen som handlingen utförs med. Och det är intentionen och där i ligger hela skillnaden. Så mina vänner. Jag önskar, och vi fick lite sol här också, jag blev så glad, det var länge sedan vi såg den. Jag önskar er en fortsatt trevlig onsdag, en trevlig helg och vi har första advent på söndag, julskyltning. Och bara det är ju liksom, wow. Och sen går vi då in imorgon går vi in i sista veckan i november. Så ha det så bra allihopa, mys så mycket ni orkar och kan. Så ses vi snart igen vid något lämpligt tillfälle. Ha det fint. Hej på er.